Det finns en enkel förklaring till att det är så många NHL-spelare med i den här VM-turneringen. Och den enkla anledningen är att det kommer fler, mycket viktigare turneringar längre fram. Du har Four Nations snart, du har ett VM på hemmaplan, och, och inte minst ett OS 2026 där alla de bästa kommer att vara med. Det här är chansen för många av spelarna i den här VM-tuppen att slå sig in i de här framtida turneringarna. Sen finns det ytterligare en aspekt, och det, är, det har vi sett tidigare också. Tacka en NHL-spelare, en stjärna, ja. Jo, men då är det mycket lättare för flera NHL-spelare att tacka ja också. Du blir inte lika utsatt, lika ifrågasatt om det går dåligt och du har också större chans att vinna. Så det här är en stjärnspäckad trupp av en anledning, och den bästa som vi har sett på många, många år.